Nikon har gjort ett samarbete med Atomos och med Smallrig för att skapa ett kit som maximerar filmkvaliteten ur Nikon Z6. Och vi har testat deras Essential Movie Kit och vi gillar deras initiativ. Men varför ska man då skaffa ett sånt här då? Nu är Nikon Z6 bra på att filma som den är. Den är bra nog för de allra flesta. Men med en extern inspelare som Ninja 5 till exempel så får du bland annat högre bitrate. Och med en högre bitrate så kommer du undan problem med komprimeringsbrus och komprimeringsartefakter som framförallt är synligt när du filmar motiv som är väldigt detaljrika eller med mycket rörelse i. Du får även möjlighet att filma i 10 bitars färgdjup och med Nikons loggformat som kallas N-log. Den kombinationen ger dig ett rejält dynamiskt omfång i filerna och möjlighet att redigera och färgbehandla materialet mer i efterhand. Men framförallt blir filerna otroligt rena. Nästa fördel det är kodekarna som Atomos-inspelaren använder. Och du kan välja mellan ProRes och DNX HR. ProRes är skapat av Apple och fungerar klockrent med Final Cut på Mac. Men det fungerar sedan några år tillbaka att öppna i program till PC också som Premiere Pro eller DaVinci Resolve. Avid DNX HR är mer en standard på PC-sidan och framtida stöd för det formatet på Mac är inte helt säkert beroende på vilken version av Mac OS du använder i framtiden. Så om du redigerar på Mac så skulle jag definitivt välja ProRes. Om du redigerar på en PC så skulle du kunna välja vilken du vill. Men jag rekommenderar nog ändå ProRes där också eftersom ibland så samarbetar man med andra redigerare. Och ifall någon du samarbetar med använder Mac, ja, då är det lättare att använda ProRes. Nikon lovar för övrigt att de kommer med en framtida firmware till Z6 som kommer att ge ProRes RAW-stöd. Och det kommer att ge ännu bättre möjligheter att efterbearbeta materialet. En annan sak som jag hoppas att de kommer med i firmware det är någon slags förbättring på fördröjningen. För när du filmar i 4K, framförallt i 4K, då får du en fördröjning på vad du ser på skärmen jämfört med dina rörelser med kameran. Och ansluter du då en extern skärm som Ninja 5 så blir den fördröjningen lite längre. Nu spelar det mindre roll ifall det är statiska motiv och när du har vant dig att jobba med den här fördröjningen. Men är det väldigt mycket action och det händer mycket, då kan det vara svårt att filma med den här kombinationen. I och med att Z6 har den klassiska begränsningen med 29 minuter och 59 sekunder per filmklipp så ger Ninjan ännu en fördel här i och med att den inte har någon inspelningsgräns alls förutom vad batteriet och minnet på den klarar av. Lagringen på Ninjan sker på hårddisk eller på SSD och man monterar dem i sådana här små carries. Det finns att köpa som extra tillbehör så att man snabbt kan byta dem mellan olika diskar. Mekaniska diskar har fördelen att du rymmer mer per krona. Nackdelen är ifall du jobbar i en miljö som är mer vibrationsrik eller du utsätter kameran och enheten för stötar, då är en mekanisk hårddisk inte att rekommendera. En SSD är alltid snabbare och mer pålitlig. Dyrare per gigabyte, men jag skulle ändå rekommendera SSD framför hårddiskarna eftersom att du maximerar Ninjans potential och du får också mycket snabbare överföringshastighet till datorn. För att överföra till datorn så behöver du någon form av anslutning och det får inte med något med kittet. Du får välja om du själv har en hårddiskdocka eller också så enklast köper du Atomos tillbehör som du kopplar in via USB. Atomos har en fullständig lista på sin hemsida över diskar som stöds och vilka filformat de klarar av. Vi lägger länk till det i beskrivningen.
Så länge du har snabb lagring i datorn och helst då en SSD så kan du ofta spela upp filmerna i full kvalitet utan att tappa bildrutor. Du kan även spola fram och tillbaka väldigt enkelt utan att det blir diabildsvisning. På Z6 så kan du aktivera Focus Peaking för fokuseringshjälp och Zebra Render för exponeringshjälp. Men du kan inte använda båda samtidigt. Men om du använder Ninjan så kan du göra det. Du kan även använda massa andra funktioner som False Color, avancerade histogram och aktivera svartvitt läge så att du lättare kan sätta fokus med Focus Peaking. Filerna i sig sparas fortfarande med färg. Skärmen är givetvis större än kamerans skärm vilket gör det mycket lättare att se allting. Och med den medföljande magiska armen så kan du vrida runt skärmen precis hur du vill. Till exempel om du ska vända den mot dig och filma dig själv eller om du ska vrida den åt sidan om du befinner dig i ett trångt utrymme och måste stå på kamerans sida för att få de vinklar som du behöver. Och den magiska armen går dessutom att montera var som helst på den här riggen. Riggen i sig är väldigt robust och har kvartstumshål och 3/8 tums hål strösslat lite överallt så du kan montera jättemycket tillbehör vars du vill. Handtaget går att vända och skjutas efter i djupled och anpassa som du vill. Och insektsnyckeln för att justera handtagets position hålls kvar med en magnet. Så insektsnyckeln följer alltid med, vilket är riktigt smidigt. Den magiska armen är otroligt robust och behöver inte flera varvs åtdragning för att hålla skärmen på plats. Designen på låsskruvarna tillsammans med den lilla medföljande insektsnyckeln gör det möjligt att dra fast armen ordentligt. I kittet så ingår ett snabbfäste till Z6 som passar perfekt under kameran och gör det väldigt enkelt att plocka ut den ur riggen. Och det här snabbfästet är även Manfrotto 501 kompatibelt så du kan enkelt bara montera kameran i sig på ett stativ om du skulle behöva det. När allt är monterat så har du en komplett rigg för filmning och du kan med lätthet montera fler tillbehör som lampor, extern mikrofon, extern ljudinspelare och så vidare. Nu blir den ju större och större och tyngre och mer bänglig ju mer du stoppar dit, men ja, då är den väl mer användbar på stativ än handhållet. Men om du tar bort de extra tillbehören och kör med skärmen, riggen, handtaget och kameran, då är den mer lättanvänd än vad man skulle kunna tro. Jag har använt den ganska mycket handhållet och det fungerar bra. Nu finns ju en massa olika sätt att montera den här skärmen med den här magiska armen och jag testade handen fram på sidan och så. Det som blev min favorit det var att montera den på ett sätt så att den som hänger ner här bak. Då får du den mer i höjd med vanliga monitorn då. Och det som är lättare att filma på det här viset i många fall tycker jag. En sak jag rekommenderar det är att skaffa någon typ av tillbehör som säkrar HDMI-kabeln så att den inte kan vicka runt i porten på kameran och skada den. Det finns specifika tillbehör för det men nu hade inte jag tid att skaffa ett sånt så jag tog bara ett litet buntband. Så rätt placerat i ett av de många hålen på riggen så kan du avlasta kabeln här så att du kan slita i delen som går till monitorn utan att du påverkar kamerans port. Och när du kopplar in den till ninjan så kan du med fördel sträcka på den här spiralkabeln lite grann innan du ansluter den. För då blir den lite längre och så sliter den inte på porten på ninjan heller. Ett till tips är att varje gång du stoppar ner den i en väska, dra ur kabeln ur både ninjan och ur kameran. Då kommer den inte att böjas mot väskans insida och skada kontakterna. Kittet innehåller Nikon Z6, Atomos Ninja 5, Small Rig kamerabur, handtag och kort magisk arm. Och du får även extra batteri till kameran och till ninjan plus alla originaltillbehör till båda enheterna. Nikon skickar även med sin FTZ-adapter som gör det möjligt att använda alla gamla Nikon F-objektiv på Z6. När det kommer till batteritid så upplever jag att ninjans batteri klarar sig ungefär lika länge som Z6:ans batteri. Det är inte dåligt, det är inte superbra, det är någonstans mitt emellan. Det är helt okej. Okay. Kanske runt 1,5 timmars användning räcker det till. Nikon Z6 är en kamera som redan gör bra ifrån sig vid filmning, men om du vill få absolut max kvalitet och ifall du vill använda en extern skärm med fler hjälpfunktioner och även använda mer professionella videokodex som gör att redigeringen flyter på bättre, ja, det här är ett kit som kan passa dig. Vi har även en separat film om Z6 som ni kan se. Och på hemsidan så hittar ni våra test på kameran där ni kan läsa mer detaljer och ladda ner högupplösa testbilder. Hej då! Thank you.